Hej och välkommen till Blåljus Östergötland. Kriminella som lurar av sina offer stora summor pengar eller värdesaker behöver inte alltid vara utrustade med vapen eller brytverktyg. Ibland räcker det tydligen med en sån här grädde på burk. Och nu behöver polisen i Norrköping din hjälp för att få stopp på det här eländet. Polisens teorier är att bedragarna har stått och lurpassat på sina offer utanför Nordea i centrala Norrköping. Där har de valt ut äldre personer som de sett ta ut pengar i bankomaten. Tjuvarna följer sedan efter för att slå till på ett lämpligt ställe. Vid det första tillfället den 30 oktober är en man i 70-årsåldern som drabbas. Vid Sankt Persgatan sprutar någon grädde i nacken på honom. En okänd man vill hjälpa till att torka bort kladdet. Men 70-åringen är på sin vakt och märker att någon gräver innanför hans jacka. Gärningsmännen försvinner tomhänta från platsen. Sämre går det för en 79-årig kvinna som måndagen den 5 november får grädde sprutat på sin jacka strax utanför Domino. En hjälpsam man torkar bort kladdet och kort därefter upptäcker hon att plånboken med 8000 kronor i är borta. De drabbade beskriver den hjälpsamma tjuven som en man i 50-60 års åldern. Han har mörkt hår, är kort och kraftigt byggd. Mannen talar svenska med brytning. Har du sett någon eller några personer stå och lurpassa utanför Nordea på Drottninggatan i Norrköping den 30 oktober eller måndagen den 15 november? Eller såg du kanske den hjälpsamma mannen med servetterna utanför Domino eller på Sankt Persgatan? Ring polisen på 114 14. Vid två tillfällen den senaste tiden så har stora summor pengar tagits ut med hjälp av stulna bankomatkort. Men de som befinner sig vid uttagsautomaten fastnade på övervakningsfilm och nu vill polisen ha hjälp att identifiera de misstänkta. Vid det första tillfället, tisdag den 30 oktober, blir en äldre dam bestulen på sin plånbok i en klädaffär i centrala Linköping. Kort efter stölden används det stulna bankkortet i uttagsautomaten i hörnet vid Sankt Larsgatan, Storgatan. Kontot töms här på 17 000 kronor. Direkt bakom den misstänkta står en kvinna som snart ska dyka upp på övervakningsbilder i samband med en liknande stöld 6 dagar senare. Här ser man de två personerna följa efter en äldre kvinna inne på Netto i centrala Linköping. Filmen visar inte själva stöldtillfället och därför väljer vi att maskera personerna. Offret upptäcker att plånboken stulits och mycket kort därefter upprepas proceduren. Det stulna bankkortet används i samma uttagsautomat. Kontot töms på 10 000 kronor och polisen gör bedömningen att det är samma personer som är inblandade. Ja, utifrån de omständigheter som finns och det man ser på de filmerna som finns så är de ändå betraktade som skäligen misstänkta för de här brotten. Då. Och det är ju åldringsbrott, vilket är en straffskärpande då, del i svensk lagstiftning, vilket gör att det ska ses som grova stölder. Linköping har precis som många andra städer i länet drabbats av turnerande stöldligor som slår till och sen försvinner för att dyka upp i en annan del av landet. Här verkar det som att de misstänkta stannat i stan något längre. Det som gör det lite speciellt i det här fallet är att vi ser att vi har två brott med 6 dagars mellanrum där vi bedömer att det är samma gärningsmän eller personer då som begår brotten. Eventuellt så tänker vi att det här är personer som faktiskt har sin hemvist då i Linköpings stad eller att det är personer som har passerat igenom staden och för att sen då kanske återkomma på vägen tillbaks till där man kommer ifrån. Vet du någonting om stölderna? Känner du igen personen vid bankomaten? Ring polisen 114 14. Den mörka årstiden är här och polisen ser återigen en ökning av antalet bostadsinbrott i länet. Tjuvarna passar på i skydd av mörkret och bostäder som ser tomma och nedsläckta ut är perfekta ställen att länsa på värdesaker. Och det spelar ingen roll om du lämnar ditt hem för en kort stund. Tillfället gör tjuven. Vi hade ett typexempel nu här nyligen när en familj bara ska vara borta under lördagskvällen. Och när de kommer tillbaks så har de alltså brutit sig in och tagit massa värdesaker. Ja, vi har hört det många gånger förr. Inbrottstjuvar tar sig in i hemmet, rotar igenom skåp och lådor och stjäl värdesaker.
På några minuter är allt över och ofta är tjuven redan långt borta när brottet upptäcks. Men det finns enkla sätt att skydda sig och förhindra brott. Prata med grannar. Säg åt dem att parkera sin bil på den uppfart man själv har. Att man gör de här enkla sakerna som att man har lite lampor tända. Ha på en radio. Töm postlådan. Eller att man har såna här timer som sätter igång så att lamporna kan tändas då och då. Såklart, lås dörren. En sak till som är väldigt viktig, det är att man ibland ser en bil som åker omkring kanske. Och man får den här känslan av att det var något konstigt med den här bilen. Eller det var något konstigt med den här personen. Väldigt få ringer då till polisen. Men det ska man göra. Man ska ringa till oss så vi kan åka ut och kontrollera. För ibland är det ju faktiskt så att det är inbrottstjuvar som är ute och förspanar eller rekar inför inbrott. Så man ska inte vara blyg för att ringa oss på 114 14 och säga att nu har jag sett någonting som inte verkar stämma. Brott inträffar hela tiden och därför tror vi att det finns anledning att återkomma i blåljus även nästa vecka. Och tills dess får du gärna kika in på vår Facebook-sida och gilla oss där så kan vi få närmare kontakt. Ha det så bra tills vi hörs igen. Tjena.